Hej och välkomna till Sundhult. I dagens filmklipp så kommer ni få hänga med på hur vi har tänkt och hur vi har gjort när vi har byggt sittpinnarna här inne i vår äggmobil. Som sagt var, nu ska vi fylla våra sittpinnar. Vårt sittpinneutrymme med sittpinnar. Och då ska vi ha stöd. Här där jag står så kommer det vara en vägg. Och så kommer redarna och det utrymmet att vara här och framåt på vagnen. Vänder jag mig om så har vi från väggen och bakåt i vagnen så ska jag ha sittpinnar. Och här borta så kommer det vara en dörr. Så att man kan komma in under här och ta hand om hönsen där. Både när man lastar in och ska kunna lasta ut. Vi har funderat på om vi skulle ha dörren på den sidan eller den sidan. Men efter att ha tänkt på hur vagnen kommer till vinterstallet så insåg vi att det är lättare att köra med traktorn åt det hållet och ha dörren då på vänster sida. Så därför väljer vi att ha denna dörr på vänster sida, för då passar det mot vinterstallet. Vi har lite olika möjligheter hur vi ska sätta de här pinnarna, eller de här redarna som själva sittpinnarna ska vara på. Och det man först tänker på det är kanske att sätta det i mitten av hela det här utrymmet, att vi gör så att det blir precis samma vinkel på båda. Då hamnar det lite konstigt för dörren, så att det kan bli lätt att man slår i huvudet när man går in och ur äggmobilen. Därför har vi valt att skjuta den lite längre framåt, den här balken här, framåt i vagnen för att få en mer symmetrisk öppning ut mot dörren när man kommer in där. Det betyder att vi får en lite brantare vinkel på denna sidan och en lite flackare vinkel här på baksidan. Men det är så liten skillnad så det är nog inga problem. Så det är inga problem. Det vi ska göra sedan det är att ha sådana här reglar med jämnt avstånd hela vägen upp här. Och så kommer de att kunna sitta på den här hjälpen som går upp i taket. Och så blir det likadant på sidan. På andra sidan ner. Här kommer vi ha en dörr in i redesutrymmet. Och då kommer vi öppna upp en liten bit här av sittpinnarna så att man kan gå igenom till det här utrymmet också. Vi får räkna ut hur många sittpinnar vi kan öppna upp här. Och så gör vi kanske så där det är flackare vinkel att vi kan ha någon mer sittpinne än vad vi har på denna sidan. Det ska vara ett centrumavstånd mellan sittpinnarna på 30 cm. Och sen så ska det vara ett avstånd till vägg på 20 cm. Varje höna ska ha 15 cm på sån här pinne. Så då får vi räkna på, om vi tänker oss att vi ska ha 300 hönor så får vi räkna hur många löpmeter sittpinnar vi behöver ha så att alla ska få plats. Om vi tittar på de erfarenheter vi har av den äggmobilen som vi har idag som vi använder. Det är ju att de tränger ihop sig betydligt mer. Dels för att hålla värmen och sen är det kanske mysigt att sitta in till. Så ofta så utnyttjar de, har de inte utnyttjat stor del av sittpinnarna alls. Avståndet emellan pinnarna är lite intressant också för man ser att vi har olika pinnar i vårt vinterstall och i äggmobilen. Och vi har nog haft lite tätare avstånd i vinterstallet och då hoppar de lättare uppåt på sittpinnarna. Medan i äggmobilen så är det lite längre avstånd och då tar de det lite mer försiktigt innan de, det tog ett tag innan de liksom vande sig att de kunde hoppa och klättra uppåt på sittpinnarna. Och de ska ju inte vara för tunna sittpinnarna heller. För det kan bli så att när de sätter sig och sen ner med bröstet så kan det bli att bröstet vilar så mycket och att de får defekta bröstning så att det ska vara ordentligt så att de kan sitta stadigt och runt.
hålla runt själva sittpinnen. Sittpinnen kommer vi att bara skruva här och så skruvar vi fast den här takbjälken i stöden där. Jag skruvar fast stöden i golvet. Och i alla fall till den bakre, den flacka, så kommer vi att lägga ett extra stödben på halva längden för att förena vikten lite. Så att inte allting hamnar på den här takbjälken. Så får vi se om det blir något sådant stöd här bak. Det beror ju lite på hur vi har hamnat med revorna här, om det är någonting som passar. Där bak passade perfekt på halva avståndet. Här var det inte lika bra, men samtidigt så kanske behovet inte är lika stort om det redan har växlat av en del där. Sittpinnarna, eller de här stöden till sittpinnarna går diagonalt med ämnebollen. Och det gör att de kommer också fungera för att hålla ordning på själva väggen på äggmobilen också. Så att vi kan, när vi skruvar fast de stöden, så ska vi se till att vi verkligen har stolparna i log så att det stämmer. För då får vi en fin diagonal här som tar nästan hela vagnen och hjälper till att hålla själva väggen. Och bägge håller på båda sidor. Och även här i mitten kommer det att hjälpa till då. Plus alla sittpinnar som är över. Men det är det projektet vi kör igång nu ordentligt. Behöver vi räkna ut hur många pinnar vi behöver totalt sett här. Och då visste vi att vi skulle ha 15 cm per hörna. Mm. Så då räknar vi 15 gånger 300. 300 vill vi minst ha i den. Det är 45 meter. Det är 45 meter, ja. Och skulle vi säga att vi hamnar på 330 bara för att veta skillnaden gånger 15, då hamnar vi på 49,5 meter. Mm. Så där 45 meter plus. Vi vet att vagnen är 309 bred, va? Invändigt är den ju 3 meter. Invändigt är den 3 meter. Och då kan vi ta 45 genom 3 meter. Ja, fast nu har vi ju tänkt att ha lite öppet i mitten. Ja, jag bara tänker på minst antal. Om vi skulle ha fulla pinnar hela vägen, så skulle det bli totalt 15 pinnar då. Mm. Som vi behöver ha. Mm. Och då har vi den en pinne som är längst upp där också nu. Den som är, blir vid taket, tvärstadigt vid taket där också. Så då behöver vi 14 pinnar till. Sen har vi ju tänkt oss att det ska vara öppet en liten bit i mitten. Så att vi har sittpinnar, 4 stycken sektioner med sittpinnar. Mm. Ja, precis. Och vi ska säga det att bredden här också. Vad vi har, bredden som vi har här och använda är ungefär 3 meter. Ja. I bredd här. Och så kommer vi att ta upp lite, så då blir det inte 3 meter överallt. Men då kan man ju ta, räknar vi bort den här biten i mitten på alla, så har vi ju det som extra sen, ifall vi gör några pinnar utan. Och vi behöver ju veta hur många pinnar vi kan sätta här, så vi får mäta, det var 30 cm avstånd emellan, så vi mäter ungefär, det får vi mäta ner till den banken där då, så att vi vet. Och där borde vi ha någonstans... Har du lite gissning? 2,63. Har vi på den sidan. Och så mäter vi den här flacka partiet också. Ska jag mäta här uppe så får du se vad det blir där nere som ligger. Nej, på samma sätt. Och du gissar jag på 3,22. Ja, det var ju väldigt bra. Eller 3,23. 3,22 och 3. Nej, 2,63 och 3,23. Ja. Det är det vi har spelat på. Och så tänker du att vi räknar ut
att vi ska ha en öppning här också på en gång. Och vi tänker ju oss att det ska sticka ut en bit utanför den här bärande regeln. Så att vi kan gå in emellan två stycken och nå in till hönsen här inne som är här inne på bägge sidorna lite. Så att de kommer sticka ut lite och så har vi en öppning i mitten på någonstans 60 cm tror jag vi pratar om. Jag tror inte vi behöver ha, alltså 60 känns överdrivet. Ja. Om vi tittar här. Ja. Mer än så behöver man ju inte ha. Nej, och det är 50 cm som vi tittar på här ungefär. Ja. Så då får vi räkna ut hur det kan passa med centrumavstånd 30, hur många pinnar på vardera sida och med en öppning på 50 där. Då har vi ju 2,5 meter. Då har vi 2,5 meter, liksom 1,25 på vardera sida. Ja. Då kan vi väl helt enkelt ta 45 dividerat på 1,25. Eller ska vi ta det på 2,50 så vet vi hur många. Ja. Då får vi 18 pinnar. 18 pinnar. Och så har vi en pinne här i mitten. Mm. Då tar vi bort den. Då har vi 17 kvar. 17 kvar. Ett ojämnt antal. Vi har ju den totala längden på, om vi lägger ihop dem, 2,65 och 3,23, så har vi ju den totala. Det borde vi kunna använda för att fördela det, va? Ja, fast vi vill kanske ha lite bredare här emellan. Eftersom vi har lite brantare vinkel. Men det ger ändå en tung. Ja. 2 och 63. 63 var det. 2,63 och 3,23. 5,86. Ja. Ja, vi vet ju att vi vill ha 18 pinnar totalt. Minus denna så är det 17 pinnar som ska vara på själva. Jaha, du tänkte så. Ja. 5,86 genom 17. Så får vi hur många? Då får vi 34,4 cm. Det låter ju ganska bra. Ja, och då har vi den marginalen, alltså det här att du ner mot väggen så är det ju 20 cm. Ja. Men då har du ju, om du då har 30 cm och sen en pinne, då blir det ju en pinne högst upp. Och vi har ju denna pinne, va? Ja, men då blir ju den med i hela, och då blir den med på båda sidor. Men en sak som vi inte har tagit hänsyn till nu. Nu har vi räknat med att det är en öppning 50 cm hela vägen här. Ja, just det. Så vi kan ju lägga in en pinne på var så vi får i alla fall en meter till här på. Ja, det gör ganska mycket. Och det får man nog göra för att tänka att vi ska klara 300 höns med tillräckligt avstånd. Så får vi räkna med att vi har ju ingen öppning på den här givetvis. Nej. Och sen kanske vi inte ska ha då öppning på nästa minstnivå. Ja. Och sen har vi pratat om att den längst ner, att ha en hel längst ner för att det ska vara lätt för dem att hoppa upp på det första så att de kan gå kanske upp. Två till och med. Ja, så att de kan gå upp på den längst ner och sen gå åt sidorna och så gå upp. För det har vi märkt att det är en fördel om de kan komma upp ända nerifrån på ett smidigt sätt. Så, och då får vi ju en meter till där och en meter, då har vi två extra meter liksom, som vi kan spela med där. Mm. Här på denna sidan, då blir det kanske möjligtvis om man tar den översta. Mm. Och där, om vi har 30 upp där, så blir det 30 pinne. Det blir minus en där. Det hade vi 2 och 63 var det på den här sidan. Ja, och då tar vi minus 0,2. Varför tog du minus 0,2? Jo, för då tänker jag att vi tar bort den där. Vi räknar bort det som ska vara närmast väggen. Ja. Sen det var den 20 cm, och sen, det är därför du tog 0,2. Ja. Mm. Och sen har du en pinne, avstånd på 30.
Och sen har du pinne på avståndet. Nu tog jag avståndet, 2,63. 2,63. Minus 0,2. 2. Som är avståndet till väggen, ja, enligt regelverket. Ja. Och sen ska jag ta delat med 0,3. Som är avståndet mellan varje, ja, sittpinne. Och då får vi 8,1 pinnar. Ja. Så då, om vi då säger att det är 8 pinnar. Mm. Och då tar vi 2,63 minus 0,2, 2,43. Och så dividerar vi det med 8. Och då får det verkliga avståndet. Och det blev ju nästan, alltså 30. Det blev 30,4 millimeter. Och det är ju det här med att räkna med millimeter. Ja. Vissa räknar med tum när de snickrar och vissa räknar med millimeter. Men det blir ju perfekt, då har vi ett bra avstånd på den sidan. Mm. Och 8 pinnar, med 8 pinnars avstånd. Ja, kan hända. Vi ser vad vi hamnar här. Precis, då räknar vi på andra sidan här. 3,23 meter var denna. Ja. Mm. Och så minus 0,2 igen för avståndet till väggen. Ja. Enligt regelverket. Mm. Och sen dividerar vi det med 0,3. Och då får vi 10 pinnar. Mm. Och då skulle jag ju vilja föreslå att vi kör 10 pinnar där. Och så kör vi 7 här. Och då får vi lite mer avstånd. Så att det inte är risk att de skjuter på varandra. Ja, när det brantar vinkel så kommer de ju sitta tätare. Så då vill vi dra isär det lite mer så att de inte riskerar att... För de sätter sig åt olika håll så att de riskerar att skjuta på varandra. Mm. Vi får se, det kan hända att det blir lite för. Att det blir, man vill ju att de ska kunna hoppa upp också. Mm. Nu kan vi se hur många meter det blir då. Om vi har 10 på den sidan. Så har vi 10. Vi har 10 totalt. Ja. Och då säger vi att... På 2,5. Eller? Nej, det var det jag tänkte vi skulle räkna ut. Nu skulle räkna ut hur många meter det de faktiska meterna. Ja. Mm. Och då säger vi att vi har 3 av pinnarna. Kör vi 3 meter. 2 där nere, 1 där uppe. Det blir 9 meter. Bra att jag räknar med. Och sen ska det bli det... 7 pinnar. 7. På 2,5. 17,5 plus 9 plus denna, då är vi uppe i 29,5 meter. 29,5 meter härifrån och ner. Mm. Och då vänder vi oss och tittar vi här. Och då får vi, vi sa 7 stycken här nu då. Ja. Här. Ja. Ja. Så då blir det... Bara av 1 är 3 meter. Ja. Så då blir det... 29,5 plus 3, då har vi klarat av den. Den långa här. Ja, och sen är det 6 gånger 2,5. 2,5. 32,5 plus 15. Då hamnar vi på 47,5 meter totalt sett. Ja, så då ligger vi 2,5 meter plus. Ja. Då vill vi, så skulle vi kunna skippa här. Ifall det är någon lång person som vill hjälpa oss. Skippa, ja just det. Vi utgår ju gärna från vår egen längd här på gården, vi som bor här. Vi har ju en standardlängd på max 1,70. Och ibland glömmer man ju bort att det finns de som är längre. Mm. Så vill man kunna få hjälp av andra släkt och vänner så kan det vara en fördel att... Men vi sa ju det att den öppningen är en halv meter som vi gör här. Ja. Och det betyder att tar vi bort de här två så är det 1 meter och då hamnar vi på 46,5 meter. Som ändå är över det som 300 höns behöver. Ja. 47,5 genom 15. 316 höner. Blir det om vi utnyttjar alla de pinnarna som vi hade tänkt att sätta upp nu så blir det 316 höner. Och tar vi bort den här lilla delen här, halvmetern här, så hamnar vi på 46,5 meter och då blir det 310 höner. Sittpinnar för 310 hönor och vi vill kunna ha 300 här inne så det blir ju alldeles lysande. Då behöver vi inte ha, men vi kanske ska ha det här för att de ska kunna utnyttja denna också. Det gör de nog ändå. Men nu vet vi ju, om vi ser till erfarenheten av hur hönorna sätter sig i den andra äggmobilen så trycker de ju gärna, de lämnar en öppning i mitten.
kanske inte överallt. Ja, det kan bero lite på hur vi har luckorna och sånt. Men det blir nog bra. Mm. Får vi börja med att rikta upp vagnen så att vi kan sätta de här. Såga till dem och rikta vagnen så att vi kan sätta fast sidostickorna. Det är ju så att de bärande reglarna som sitter mot ytterväggarna, de används även för att ta upp skjutningen i vagnen så att den blir vinkelrätt innan vi sätter på plåtarna. Att alla stolpar är i lod. Ja, det hjälper ju även plåtarna till med sen när de har kommit på plats. Totterella. Där har vi 3 meter, 3,51. Så vi har 4 centimeter längre diagonal. Det hände något på en gång där. Och tanken är ju att det ska bli vinkelrätt mellan alla delarna då. Och nu har vi 3,53. Och 3,53. Perfekt. Och då när vi sätter nu sittpinnen, snedsträvan för sittpinnen, så fixerar vi i rätt läge. Sätter jag den? Ja. Nu är de här bärande reglarna fästa och jag har börjat att skruva själva sittpinnarna. Vi sa ju att vi skulle ha 2 långa där nere, så de har jag satt dit nu. Och nu ska jag sätta dit de lite kortare. Och då har jag gjort bitar här som gör att det stämmer med centrumavståndet 30 cm. En bit på vardera sida så att jag bara kan kana ner den mot för att få rätt avstånd. Och sen så ska vi se här, så har jag gjort en markering här också på själva den pinnen där, sittpinnen, så jag vet var jag ska hamna i sidled där. Så att där ligger den bra. Då ska vi bara ha lite skruv. Och sen flytta upp klossarna till nästa nivå. Ta upp nästa pinne. Se där, den sidan var markeringen på. Och så se till där. Så där. 2 nya skruvar. Det vi har gjort nu också, det är att vi har gjort dem lite längre. Vi pratar om att de är 2,5. Att vi skulle ha totalt 2,5. Så att varje sån här del blev 1250 mm. Nu är det så att vi kan sticka ut den lite utanför de här stolparna som vi har här. Så vi har lagt till en 40 mm till där som går in så att det inte blir ett hål längst in här. Himla tur att vi är inne och jobbar, för nu har det regnat kopiösa mängder i 2 dagar. Så vi flyttade in bygget i vår lada. Och så måste man ju göra så här med handen. Det gör de ju alltid på TV efter att de har skruvat in skruv. Så där ja. Då har vi sittpinnar på denna sidan klar. Jag har några pinnar som jag ska kapa här som sticker ut lite grann här. Eftersom det tar i det som plåten ska skruvas. Nu är de på plats, sittpinnarna.
Och det blev väldigt bra. Här är det tänkt att det ska vara en dörr så man kan komma in i det här utrymmet här som är tänkt att kunna ha reden. Och då är det ju tänkt att ha rede på den sidan och på den sidan också väggen där. De här väggarna som är ut mot sittpinnarna här ska vi kunna sätta, eller vi ska sätta nät på här så att hönsen är på andra sidan. Och så har vi gjort en möjlighet, eller vi tänker ha en dörr här så att man kan stänga in hönsen ute i sittpinneutrymmet, så kan vi plocka ägg och fixa här med redorna i lugn och ro, städa dem och så. Som ni ser så här mellan sittpinnarna så blev det den här gången som vi pratade om. Det blev ju toppen här att kunna gå. Här uppe så har vi en regel som går hela vägen bort. Och det är egentligen en, två och sen har vi här på andra sidan också en tredje som går hela vägen. Men jag kan ju gå fritt här under. Se om jag sträcker på mig lite, ja då går det. Men jag går fritt här, så jag tycker det är helt okej. Okay. Och så fortsätter gången bort här framåt. Och nere vid golvet här så har vi två sittpinnar som är hela längden också. Och det är för att vi ska ha lucka. Vi har inte bestämt oss exakt om vi ska ha två luckor, en lucka i mitten eller flera luckor. Men oavsett så vill vi att de ska ha möjlighet att kunna hoppa upp på någon av de här två sittpinnarna för att sedan kunna gå vidare upp på sittpinnarna här som löper uppåt. Sedan så är det så att de här ligger en bit ut ifrån själva den bärande regeln där, sittpinnarna. Och det har vi gjort för att vi ska kunna gå emellan här så här. Och det vill vi kunna göra för att vi ska kunna nå hön som är ända inne vid väggen här och kunna ta dem om vi behöver plocka dem och så kan vi smita in här emellan. Så de sticker ut en bit på bägge sidor så att vi kan göra så. Här framme så har vi den här centrumsittpinnen, den högsta sittpinnen där. Den hamnar ungefär mitt för den dörr som kommer att vara där sedan. Vi har inte satt några dörrposter än och det beror på att vi vill ha plåten först. Tyvärr är plåten för senare. Vi hoppas på att kunna hämta den idag så att vi kan börja slutföra de här dörrposterna. Så både här och både framme vid redesutrymmet där borta skulle vi ha en dörr in där också. Det här utrymmet är stort, vilket är väldigt praktiskt. Om man tar in hönsen i burar och så har vi en stor golvyta att ta in flera burar. Likadant om man ska packa in höns i burar för att frakta dem vidare, så har vi ett stort utrymme här som vi kan använda att ställa in burar. Det som återstår är att sätta upp de sex takstolarna som nästan är färdiga också. Som, nu kommer det inte hamna precis över denna, men det kommer att bygga ut upp ungefär en halv meter till över här då i mitten, kanske lite till faktiskt. Vi får dit de takstolarna och så ska vi ha tegelplåt ovanpå det. Men det börjar att ta sig. Men jag är himla nöjd. Jag tycker det blev jäkligt bra med de här sittpinnarna. Det blev som vi hade tänkt oss. Vi har ju gjort en spellista över hela bygget så att där finns det flera delar av själva bygget med chassi och så vidare. Och vi kommer komplettera hela vägen tills vi är färdiga med det här projektet. Så du hoppa in på Sundhults YouTube-kanal och leta upp den spellistan eller prenumerera på vår kanal gärna. Men nu måste jag fortsätta med takstolar och plåt så att den här blir färdig. Till nästa film så säger jag hej hej från Sundhult.